Spännande. Och nu för alla er som sov på historielektionen. Ja, våra små pojkar Leif och Daniel ska berätta ett och annat för er. Hej, här sitter vi på Gnosjöberget. Och idag så ska vi prata om vikingar. Och vilka är vi då? Jo, det är Daniel och det är Leif. För flera tusen år sedan så bodde de just här, de stora, starka vikingarna. Ja, de såg verkligen djuriska ut i sina vackra pälsar. Jag undrar just om man skulle få betala för en sån päls idag. Ja, bits mig, sabla mycket säkert. Men på den tiden, ja då snodde man. Man åkte på plundringståg. Och vet du vad? Nej. De våldtog kvinnor. Bitchisar! Ah. Men det gjorde de bara för att straffa dem. För sen när de kom hem, ja, då var de bara med varandra. Skönt. Ja, jag vet inte. Daniel, vad jag önskar att vi hade en viking här hos oss nu. Ja, jag med. Nej, men titta där, Leif! En viking! En Daniel, han sover. Vi väcker honom. Ja, immediately. Wake up. Wake up, brutale viking. Brutale viking. Han har mig. Han har mig. Han har mig. Oj, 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 oj. Så otäckt. Jag undrar hur det gick för dem.